När jag var 5 år dog min mormor i bröstcancer. Senare när jag var vuxen fick mamma också bröstcancer. Och jag blev förstås orolig ifall jag också hade cancer i generna. Tack och lov var det inte så. För dem och alla mina medsystrar så väljer jag det helrosa bandet som specifikt och enbart stöder bröstcancerforskningen och de som har blivit drabbade av bröstcancer. Det här är skitviktigt, så låt oss tillsammans utrota den här sjukdomen.